Skulle du vara målvakt så står du där. Det är det problemet. Ja, men till på riktigt. Vi ska gå där då! Jag har gjort massor!
utvisning. Kom igen, håll era linor här nu. Vi står rakt och fint. Hula här, döda där. Upp med blicken, pucken på bladet. Titta vad fint. Ha kontroll, upp med blicken. Flytta över lite. Gula också, flytta över lite. Och röda flyttar efter. Får ni lite mer plats. Gula, gula, flytta lite. Vrid på överkroppen nu, Borg.
Djupt sitt och upp med bröstet, upp med blicken, ser ni det? Och så stora CFR och pucken på bladet hela tiden. Mycket viktigt, upp med blicken nu. Ja, det blir jättegrötigt. Jag försöker stoppa dem, men alla andra drar ju. Lyssna på pipan, en åker. Stå i kö nu. Vita gänget står inte i kö. Det är viktigt att djupt sitt, väldigt viktigt att djupt sitt. Här vi startar. Vi åker in. Vi åker med. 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 Vi åker med
Lägga på oss.
Bra jobbat. Jag tycker ni fick in det här. Nu börjar ni få bort beteende med att vinkla klubban så här. Det här är inte... Överkroppen. Ja. Vad händer om ni skulle ha så här och ni blir påkörda av en motståndare? Klubban går rakt in här. Helt oskönt. Och sen så kanske får lämna matchen. Inget skönt alls. Utan jobba med de korrekta grejerna hela tiden. Mycket bra pass. Mycket bra jobbat. Nu åker ni ner och åker lite mer. Samma som igår. Vi börjar med att passa runt cirkeln bara. Men nu har vi gjort det en gång. Nu tänker vi extra mycket på att ta emot den här. Håll med. Och ska vi försöka passa direkt när vi drar tillbaka. Ta emot. Passa. Är du med på det? Varför ska man inte bara stå så här till när man får två pass? Plus att om du håller hårt fast, så kan jag studsa iväg. Vi ska köra upp här i mitten! Oj. Vi måste röra dig lite också. Filip, jag pratar ju. Okej? Vi får inte ta den följan, utan man rör sig lite fram. Det tar en konsekvent att komma här. Vi måste komma där.
passa pucken efter marken. Det är inte den svåraste att passa. Vi gör det enklaste pass man kan. Okej, så vi får välja höjdare. Snälla pass. Igår. Vi kommer börja som vi gjorde igår. Kör slalom och sen cirklar. Är ni duktiga och gör som vi ska, så kommer vi börja göra lite nya saker också. Men då får ni vara duktiga och skydda pucken. Vill gå? Bort dit med det snäll. Jag tar dig dit. Så väntar ni tills målisen är redo. Står han och tittar på er och beredd, då skjuter vi. Står han i ryggen emot någon annan, då skjuter vi inte, okej? Okay? Och rädda våra målvakter. Den som kör på mina skid kommer det är riktigt farligt mer. Thank you.
hela varvet, Jossan. Hela varvet, tecken. Ni var mycket duktigare på att skjuta pucken idag. Jättebra. Nu är det här första ispasset. Det är en av de första stationerna. Inte slut. Precis, det är en av de första stationerna. Jag vet att ni har mer energi i kroppen. Jag vill se högre fart. Och att ni anstränger er lite till på nästa station, okej? Okay? Kör lite hårdare. Jättebra teknik. Passning till. Ingen passning. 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 Stämmer det här nere?
inte bara snurra runt där. Fem varv var. Kom igen killar. Fem varv, kör. Thank you.
gänget skulle jag säga hittills idag. Ingen gnäll, alla försökte. Bra killar. Lite piggare ut idag än igår i alla fall. Vill du säga något? Nej, jag tycker det är jättebra. Jättebra killar. Ner till David och visa att ni fortfarande har humör på topp. Kom igen, gubbe. Jag måste skicka! Oj! Du får inte vara upp i isen utan hjälp. Nej. Du får ta hjälp kvar. Kan jag få en? Jag såg inte! Gå, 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 gå. Kom hit.
kul att kunna slå en hård passning när det sitter ut. Eller? Nej, gud bra gröna. Nu ska vi bli prova. Händer på hårt för att den skulle läsa löp. Om du skulle krossa vatten. Då är den där i väg. Du får dra ner hjälmen lite. Är du med? Nej. Bra. Kör vatten. Du kör vatten. Samling här. Vilka är det vi har här då? Fan vad det dricks idag. Kom igen killar. Thank you.
körde riktigt bra den här banan. Kaosbanan. Så den påminner lite grann om en hockeymatch. När det är klubbor, ben och alla åker omkring och det rör sig. Det är inte lätt. Man ska hålla koll på pucken, man ska hålla koll på motspelarna och man ska hålla koll på sina egna medspelare. Hockey är bland de svåraste sporter man kan lära sig. Människan är inte gjord för att spela hockey. Så därför tar det en jäkla lång tid att lära sig. Svinbra kör! Vi gör så här. Eftersom vi var lite sena igång och ismaskinen inte har kommit än, så lämnar vi våra klubbor här, så kör vi lite kull i den zonen. 5 minuter. Har det gått bra idag? Thank you.
Är det du? Kolla! Om jag säger 1, 2, 3, vad säger ni då? VHC! En gång till då. 1, 2, 3! VHC! Ta det lugnt, den enkelte som lyckas ner. Jag tror alla kommer komma in. Ja, klart. Ta det skil! Jag kommer in först, får ni andra jobba nu. Trolls, ska du stänga av kameran?